Alla superhjältar har sin ärkefiende. Spindelmannen har Dr. Octopus. Batman har Jokern. Och Bowe har Mona. Nåja, utseendet är ju inte allt. Och för vissa är det tydligen ingenting alls. Men efter några koppar blir han helt normal igen. Eventuellt är det här en åldersgrej. Bowe är nämligen äldst i tornet. Ursäkta, kan vi få en intervju? Va? Ja, hur känns det att vara absolut äldst här i tornet? Hur menar du? Ja, det finns ju ingen som är så gammal som du. Ja, men vad spelar det för roll? Det är inte så att du känner av någon åldersnoja. Det var väl ett jävla tjatande. Ja, jag är en bit över 30. Nej, 40. Ja, men mentalt är jag som en 13-åring. Eller vänta, det där blev ju lite konstigt. Tack, och där går vi vidare. Vänta. Ja, men vänta, kom tillbaka. Du, hallå! Man skulle ju kunna säga att Bowe har ett visst motorintresse. Det spelar ingen roll om det är Formel 1, dragracing eller SM i plöjning. Eller något annat lika viktigt. Monsavanan 2006, mållinjen, kom med fan! På somrarna hittar man ofta Bowe här. Det är Linköpings kartbana. Det värsta är att han tvekar inte och drar ner nästa generation i motorträsket. Och sen, när han har kört sönder karten, hittar man honom här i garaget. Och när den inte går att laga längre, hittar man honom här. Och förr eller senare kommer vi väl hitta honom så här. Bowe har samma födelsedag som Bruce Springsteen. Däremot hävdar han att det är inte samma år. Mörka Småland. Mörka Småland. Mörka Småland. Mörka Småland. Mörka Småland.